Vi står vid hållplats G, Upplands Väsby, som är avgångshållplats för 684. Och vi påbörjar färden mot Täby centrum. Vi kör ut ur bussterminalen vid Upplands Väsby station. Vi kör rakt fram. Till hållplats Väsby centrum. Som ligger här, Väsby centrum. Vi kör i riktning mot Täby centrum. Framme i korsningen svänger vi vänster mot E4. Vi svänger vänster mot E4. Nästa är hållplats Norra Berget. Den kommer här, Norra Berget. Rakt fram genom ljuskorsningen. Med Circle K som riktmärke. Vi kommer
kommer till hållplats Ekebovägen. Ekebovägen är här. I rondellen över E4 kör vi rakt fram. Vi korsar rondellen. Och lägger oss i filen mot Täby kyrkby Fresta. Hållplats rondellen. Rondellen som ligger här i Sibylla. Så kör vi Sandavägen. Hållplats Sandavägen här. Nästa hållplats, Sundsborg. Sundsborg här. Korsningen svänger vi vänster, Sandavägen. Det är stopplikt. Nästa länsmansvägen för att komma in svänger vi vänster vid nästa korsning mot Fresta kyrka. Oavsett läget på hållplatsen
ska vi alltid köra in där. Kör in på hållplatsområdet. Och här har vi länsmansvägen. Vi kör vidare mot Täby centrum, ut på Sandavägen till vänster, och då byter den damm till Frestavägen. Frestavägen vänster. Nästa hållplats, Hageby. Hageby är här innan rondellen. Här. Vi korsar rondellen mot Täby centrum. Fornboda. Fornboda hållplats ligger här.
Nästa hållplats, Hagmelund, norra. Man kör in en separat hållplatsficka här. Sällan frekventerad. Vi svänger vänster in på norrortsleden mot Täby. Nästa är Parmvägen som kommer här, Parmvägen. Efter korsningen är Täbyvägen. Täbyvägen här.
rondellen mot Täby centrum. Västra som kommer här. Strax efter rondellen har vi hållplats Stockholmsvägen. Den kommer här. Nästa är Gribbelund södra. Och den kommer här. Och direkt efter svänger vi höger in mot Täby centrum. Gärna i högra filen då vi har en hållplats direkt efter nästa ljuskorsning. Den hållplatsen heter Kemistvägen. Kemistvägen ligger här. Nästa hållplats, galoppfältet, kommer här. Det är den sista hållplatsen innan vi når Täby centrum. Sväng höger. Vi ska köra på övre planet för att komma till terminalen. Tredje utfarten från rondellen. 1, 2 och 3. Vi svänger in på bussterminalen. Här. Och stannar vid hållplats L för avstigning. Och turen är slut. 684 Upplands Väsby station till Täby centrum.